Tjena, tjena guys. Välkommen tillbaka till en ny video. Denna gången ska jag då visa er en ny bild från bilden. Jag blev precis klar med den här, jag tror det är då någon från Pokémon som ni kan se. Den är otroligt fin, den karaktären. Och jag blev riktigt nöjd med bilden och jag fyllde i kanten här på sidan lite. För att det skulle vara lite så här kontrast eller någonting, kom inte ihåg. Otroligt bra det blev den. Otroligt nöjd också. Ja, så här ser den ut. Otroligt bra. Ja. Så här, så ser den ut. Otroligt nöjd. Ja. Vad tycker ni? Får gärna lämna kommentar vad ni tycker. För unga jag visade en bild så var det den som ni ser där uppe. Gumba. Ni kan inte se helt men jag kan visa så här. Som ni ser där. Ja. Och så blev jag klar med den här bilden. Yes. Så är det. Ja men då får jag tacka för er som tittar på denna snabba videon. Säger jag gilla och kommentera. Prenumerera sig på Ringklandera. Så missar ni alldeles video. Ha det bra. Hej då.